Det var ju faktiskt rena naturen att inte fler poliser dödades där i Högdalen. Hur vanligt är det att fler än en polis dödas vid samma tillfälle? Det har hänt, om jag minns rätt nu, och så har det hänt två gånger. Och det ena var då i samband med det här som inträffade på 60-talet, 66, va? När Leif Peters i samband med ett rån sköt två poliser och en väktare. I Handen? Ut i Handen var det. Mm. Jag förmår att det var 66. Och sen så har vi den här förskräckliga historien i Malexander då. Mm. Och Malexander kommer ju för all framtid att förknippas med de brutala morden på polismännen Olle Borén och Robert Karlström. Malexander som ligger på gränsen mellan Östergötland och Småland. Men det började några mil därifrån i Kisa där banken rånades. Fredagen den 28 maj 1999 vid 14.50-tiden så kommer det en grön Saab 9000 söderifrån här på Riksväg 34. Kör upp och stannar utanför Östgöta enskilda bank här. Ut rusar tre stycken maskerade personer, varav en stannar utanför vid det staketet, utanför en fotaffär. Och det visar sig vara Tony Olsson som står där med ett automatvapen för att hålla folk i schack. Medan Jackie Arklöv och Andreas Axelsson rusar in på banken här. Andreas Axelsson hoppar över disken och under pistolhot så tilltvingar han sig alla pengar som finns. Till och med så tar han deras kaffekassa. Under tiden hade då den enda polisen var tjänst i Kisa, närpolisen Kenneth Eklund, kommit upp här uppe och fått se vad som pågick. Han tog sin bil på insidan så att säga, körde ner och ställde sig längst ner i kurvan där, så han hade uppsikt över vad som hände här. När rånet var över så gör man en U-sväng här och kör söderut. Och Eklund, han tar upp jakten efter dem? Eklund tar upp jakten efter dem. Det är ungefär knappt 3 kilometer till det första stoppet där han blev beskjuten. Han är ensam i polisbilen, han är ensam i tjänsten här eftermiddagen. Och sen är det med cirka 500 meter efter en kurva här nere så har då rånarna stannat och börjat beskjuta Kenneth Eklunds polisbil. Jag vet att jag väntar på att det ska svartna för ögonen. Att jag ska bli träffad. Han kastar sig i vassruggen här och tar sig till en upp- och nedvänd eka som ligger på land. Vad gjorde rånarna sen? Efter att de hade beskjutit Eklund och kastat handgranat efter honom så satte de sig i bilen igen och fortsatte några kilometer söderut. De svängde in emot Blomfors där de hade ställt upp ytterligare en bil. En bil, en vit Toyota. Och deras avsikt var nu, enligt deras planer, att åka småvägar till Malexander, vidare upp mot Boxholm, Mjölby, Borensberg, Örebro och hem till Stockholm. Och polisen hade nu fått larm om rånet. Vad gjorde polisen? Vad vi vet så bestämde sig då polismännen Olle Borén och Robert Karlström för att åka ner, som de sa, mot Malexander för att se om de kunde komma den vägen. Och vad vi vet så ställde de upp sin polisbil på en liten väg några hundra meter från mordplatsen som heter Sommarhagen. De ringde in till polisstation i Motala för att fråga på Toyotans registreringsnummer. Innan de hade fått svar på vem som ägde nämnda bil så fick den polismannen som satt i Motala höra kraftig automateld via mobiltelefonen innan den tystnade. Ja, vi ska strax tillbaka till skotten i Malexander, men först backar vi bandet en bit. Kenneth Eklund, välkommen hit. Tack.
Du var närpolis i Kisa den där dagen. Du stod utanför banken då rånet begicks. Vad hade du för uppdrag då? Ja, jag stod inte utanför banken för att jag var inne på polisstationen när jag fick larmet om det här. Telefonsamtal från vårat sambandscentral. Att det hade gått ett överfallslarm på Östgöta banken och att det eventuellt var ett rån. Och jag skulle åka ut och göra iakttagelser var min uppgift. Men jag skulle inte ingripa. Och det begrep jag ju att jag inte kunde göra för jag var ensam. Mm. Såg du att de var beväpnade? Ja, när jag tar på mig min skyddsväst över kläderna jag har och sätter mig i polisbilen som jag har utanför polisstation och åker ut mot Riksväg 34 så tittar jag upp. Det var en vanlig vägkorsning då, det är en rondell där idag. Men tittar upp mot banken ungefär 60-70 meter så ser jag en maskerad rånare med ett automatvapen. Vad det var för typ av vapen kunde jag inte se, men att det var ett automatvapen, det såg jag. Mm. När rånarna sen körde iväg så åkte du efter dem? Ja, det är helt riktigt. De kom ju sen rakt emot mig. Och innan de passerade mig så såg jag att det stack ut tre vapenpipor ifrån sidofönstren. I det läget så sprang jag in i polisbilen och la mig ner för att inte dölja mig, vilket var helt idiotiskt egentligen i det läget. Så de kunde bara stannat och skjutit där, men det gjorde de inte, utan de passerade mig med 3-4-5 meters avstånd. Och åkte söderut och då satt jag mig i polisbilen och åkte efter. Mm. Varför gjorde du det? Ja, min uppgift var ju att se vart de tog vägen. Jag hade ju fått besked om att så mycket folk som fanns i tjänst var skickade mot Kisa. Hade jag valt att åka hem istället hade det inte varit så bra. Hade du order om att följa efter dem? Ja, order. Min uppgift var att se till vart de tog vägen och göra iakttagelser. Och det är ju polisens uppgift naturligtvis att sticka därifrån åt ett annat håll hade ju inte varit så uppskattat, tror jag inte. När de börjar skjuta mot dig, vad tänker du då? Ja, det går ju väldigt snabbt. I första läget så innan de försvinner genom en kurva så får jag tanken att de kanske stannar och skjuter på mig. Och när jag kommer fram här ur kurvan på en mindre raksträcka så är de ur och skjuter alla tre. Men då är ju ett avstånd på 150-200 meter. Så det här går ju väldigt snabbt så man uppfattar inte att det skjuts mot mig eller så. Nej, och då fortsätter de och du fortsätter att följa efter. Ja, precis. Varför då? Ja, det är ju för fortfarande det här att jag ska se vart de tar vägen. För jag förstår ju att det är farliga människor som man har med att göra. Och göra iakttagelser vart de tar vägen för att de snabbt ska kunna gripas. Men du tar ut ur bilen. Vad tänker du där när de verkligen skjuter mot dig? Ja, sen kommer vi ju fram i en dubbelkurva som vi såg på filmen här vid rekonstruktionsfilmen. Och här har de ju stannat då mer eller mindre i försåt. Deras bil upptäcks inte förrän jag är 20-25 meter ifrån dem. Man kan ju spekulera i vad som hade hänt om jag inte hade kommit, om de hade stått kvar där med lång näsa eller om de hade fortsatt efter en stund. I varje fall kom jag så nära så att polisbilen skjuts sönder och jag kan inte backa mig ur situationen. Vad tänker du då? Ja, jag förstod ju att de skjuter mot bilen och jag lägger mig ner i bilen för att inte bli träffad av något skott genom rutan. Efter någon sekund så tystnar eldgivningen och då reser jag mig upp och tror att de har åkt därifrån. Men då kommer de gående mot mig istället. Vad gör du då? Ja, då rusar jag ut ur bilen. Jag förstår att jag ska bli ihjälskjuten och rusar ut ur bilen med full kraft och ner mot ett kärr. Och under den här tiden då så skjuts det ju otroligt mycket mot mig. Och vad tror du ska hända? Ja, jag är övertygad om att jag blir ihjälskjuten. Att det ska svartna för ögonen. Sen när jag kommer ner i kärret här så känner jag efter liksom med kroppen hur om jag inte är träffad eller så. Men jag känner ingenting så att jag fortsätter springa.
ett 60-tal meter till den här båten då, som Vänjet nämnde. Vad tänker du, Leif, om att Kenneth åker efter ensam polis efter tungt beväpnade rånare? Ja, jag förstår ju varför han gjorde det. Och normalt så skulle de inte ha stannat på det här viset utan bara försökt åka ifrån honom. Det är ju vanliga, men det är en, jag vill påstå, unik situation som du hamnar i, va? För att det här är mycket ovanligt. Och vanligtvis så försöker de ju fly, va? Men det är väl, att det inte var någon trevlig upplevelse, det kan jag nog föreställa. Men är det det vi ska förvänta oss av polisen, att de ska åka efter rånare på det här sättet? Ja, det finns många rån som har inträffat där polisen faktiskt inte har åkt efter, utan de har stanna kvar och låtit dem åka. Sen har man skött det hela via radio. Va? Men det är ju, nu var ju instruktionen sån att försöka göra observationer. Och sen visade det sig att de här var ju mer förhärdade än vad de normalt är. Och då går det hela helt överstyr. Och det slutar ju lyckligt i den meningen att du sitter här då. 12 år senare. Olle Borén och Robert Karlström kör mot Alexander. Vet de att en polis har blivit beskjuten? Ja, det sades uppgifter om att de visste att det hade skjutits mot polis i Kisa. Så det var därför de åkte ut mot Alexander då. Varför fattar de då sen misstanke gentemot den här vita Toyotan? Ja, den här Toyotan, när den kommer, så uppfattar de väl mer eller mindre som att det är en rattfylla som kör, för de kör väldigt vingligt och uppträder på ett sånt sätt som en rattfyllerist gör. Så man tror inte att det är rånarna? Nej, det tror man inte. Mm. Och det var alltså strax utanför Alexander som poliserna kör i kapp rånarna den där ödesdigra eftermiddagen för snart 13 år sedan. Här står nu Karlström och Borén i sin polisbil när den vita Toyotan passerar. De följer efter Toyotan. Axelsson, som kör Toyotan, talar om för Olsson och Arklöv att, citat, snuten är efter oss. Och här stannar helt plötsligt Toyotan. Och omedelbart så kommer det en skottsalva genom Toyotans bakruta in i polisbilens vindruta. Ja, jag kom hit ungefär en timme efter att det här hade hänt. Karlström låg bakom polisbilen här och Borén låg i diket här borta. Mm. Men det vi tyckte så direkt, det var ju att deras tjänstevapen var borta. Hur såg det ut här då? Ja, på insidan på den här dörren då, så fanns det bland annat stänkbild från blod. Och det fanns ju ett antal hylsor här på platsen då. Vi hittade också en pistol i diket här, som vi senare hittade Arklövs fingeravtryck på då. Vi tog ju hand om polisbilen och tog den till Linköping. Vid det här tillfället hade vi tillgång till en stor hangar. Och där tog vi in polisbilen och bestämde då att bygga upp den här platsen med staket och väg och mäta in. Så vi skulle kunna visa det här senare då för tingsrättens personal då. När vi undersökte bilen så hittade vi inget blod inne i själva bilen. Så alla de här skott som har perforerat vindrutan har sannolikt inte träffat någon av kollegorna medan de satt här. Och vad vi gjorde då under undersökningen, det var ju då att, så säger jag, ta det främre hålet här i vindrutan, se var det kan ha gått in i sätet. Mm. Och sen sätta i aluminiumstavar. Då får man ju en någorlunda riktning här på skottet. Sen längst ut och på de här stavarna då, så fäste vi laserpekare. Och sen med hjälp av de här laserpekare, om man nu satte en laserpekare här och sen tänder man dem, så kan man exempelvis ta ett vitt ark här. Mm. Och då kommer man få då var någonstans det här laserpekaren kommer träffa vita arket. Och med ledning av det då har vi kunnat fått en ungefärlig uppfattning om var de misstänkta har befunnit sig när de har skjutit. Så hittas ju den flyktbilen. Och den tog vi hit och bland annat mätte in här och sökte färja och skrap på räcket som är här till vänster om mig. Det var på det sättet som vi kunde mäta in
och veta exakt hur flyktbilen hade stått i förhållande till polisbilen. Du berättar sen att efter att ha skjutit så fick du syn på Andreas Axelsson som var skadad. Stämmer det också? Det stämmer också. Du var med då Jack Järklöv sen erkände att det var han som sköt de dödande skotten. Ja, jag var med. Jack Järklöv, han efter cirka 2 år så ber han att det ska komma förhörsledare till honom när han sitter då på Kumlaanstalten. För han vill nu berätta sin version av hur det gick till här på mordplatsen. Det är min plikt liksom att berätta sanningen, va? Stå för det jag har gjort, va? Omedelbart efter som bilarna har stannat så öppnar Jackie sin dörr emot staketet här. Han har då sitt vapen i handen som han har haft hela tiden. Laddat, osäkrat. Som man säger, om det skulle hända någonting. Han kliver ur, men staketet hindrar honom så han får gå över på andra sidan staketet. Samtidigt så kliver då Olle Borén ur polisbilens passagerarsida. Enligt Arklöv så skjuter han emot Borén då, men vet inte om han träffar. Han skjuter också ett diagonalskott som visar sig ha träffat Karlström i ena skulderbladet. Han, som man säger, jagar efter Borén men får ett eldavbrott när han kommer här. Samtidigt så ropar Axelsson att han är sårad och då går han bort emot Axelsson och hjälper denne in i baksätet i Toyotan. Därefter går Arklöv tillbaka till Karlström som ligger illa skadad, böjer sig ner och tar hans tjänstevapen. Han går till Borén som ligger på magen i diket här. Han har sprungit hit då alltså, är det? Borén har sprungit hit, ligger stilla. Han är inte dödligt skadad eftersom han enbart har 2 eller 3 skottskador i sina mjukdelar. Arklöv går fram och på någon meter så skjuter han Borén i bakhuvudet. Därefter tar han upp dennes tjänstevapen, går tillbaka till Karlström som fortfarande ligger skadad här och med ett av dessa tjänstevapen, han minns inte vilket, så skjuter han Karlström på 1 decimeters håll ungefär rakt i pannan. Därefter så tar han sig till Toyotan tillsammans med Olsson innan de lämnar platsen. Kenneth Eklund, hur får du veta att det här har hänt? Ja, jag får veta det ungefär en timme efter det har hänt inne på polisstationen i Kisa där det har kommit mycket folk då och ska höra mig och så här. Man hemlighöll det här för mig ungefär en timme och jag vet egentligen inte varför, men man kanske var osäker på hur jag skulle reagera. Hur reagerade du då? Ja, jag vet knappt inte hur jag tog in det, om jag egentligen fattade vad som hade hänt. Jag vet att jag tänkte att funderade på om det var samma gärningsmän eller om det var fullt krig så att säga. Mm. Vad tänker du nu när du ser, tänker på det igen så här? Ja, efteråt så har jag ju tänkt eller förstått hur otroligt nära jag var själv. Och jag har ju även i utredningen fått reda på att det var planlagt och att man skulle skjuta ihjäl om det var 1 eller 2 poliser i tjänst i Kisa. Så att det hade man planlagt från början. Det hade rånarna planlagt? Ja. Leif, vad tänker du? Det är ganska ointressant. Jag var inte med. Sitta på läktaren och massa år senare. Det är en unik upplevelse, och den kan man bara bedöma om man har varit med om den. Så att. Mm. Men det, hur har det påverkat svensk polis, det här dubbelmordet? Ja, det är påverkat och påverkat. Ja, det har ju lett till viss taktikomläggning och man har bemödat sig om bättre kommunikationer och sådana här saker. Det här rånet inträffar mellan
att man byter turlag, alltså man går från ett skift till ett annat, och det är en bekpunkt i polisens organisation. Det har man försökt motverka på olika sätt. Det är många som kommer in till stationen som inte ännu har lämnat den. Mm. Sen var det ju också så att radiokommunikationen var väl inte så där fullödig, va? Beroende på olika saker som hade med tekniken att göra. Och sen var det ju ett modus operandi bland den här typen av rånare att de valde sårbara platser som exempelvis Kisa, va, med lång utryckningstid och få poliser och såna här saker. Så det gjorde man medvetet. Och när man då rånade de där ställena så gick man in med full styrka liksom med automatvapen och hela apparaten. Va. Så att man i det läget är rustade för att om det nu skulle dyka upp en närpolis så är det upp till honom. Alltså, det är inte deras fel utan hans. Va. Så att i den delen så är det ju ganska skoningslös hantering. Mm. Men om polisen, om rånarna till och med hade bestämt sig för att skjuta mot poliser, då kan man väl knappast skydda sig mot det? Ja, det är klart. Men det går naturligtvis om man då upphör och tänker att man är polis och väljer att bara hålla sig därifrån. Och det har faktiskt hänt vid ett antal rån att polisen har backat därifrån och inte ingripit, utan har nöjt sig med att meddela sina tidiga iakttagelser på radion och så låtit andra ta över. Men nu blev det inte så i det här fallet. Mm. Så. Hur har du påverkats och förändrats som polis efter det här? Ja, det har ju naturligtvis påverkat mig mycket då. Såren läker ju, men nerverna finns kvar, som det heter. Och det har ju satt djupa spår i mig både som privatperson och polis. Sen måste man ju gå vidare naturligtvis och lära sig hantera det här. Och det har man ju gjort genom dels god hjälp, psykologisk hjälp och utbildning från familj och vänner och släkt och allt det här. Så att samtidigt som man då har valt att berätta om det och föreläsa för kollegor och andra. Tar poliser färre risker idag än vad man gjorde då? Jag vet faktiskt inte. Det var ju individen också som hamnade i någonting. Och det är nog mycket blandade intryck och knepigt att efterhand bedöma vad man tänkte just då. Så det hände en massa saker. Du hamnar ju i en krigsliknande situation. De har ju vräkt skott mot och kastat handgranater och sådär. Och det är väl en erfarenhet som lyckligtvis de nästan alla av oss saknar. Va? Och det händer på en sekund så här. Så att, sånt är naturligtvis knepigt, men allmänt sett så tror jag att man är mer försiktig. Och kallar då in förstärkningsåtgärder i en omfattning som man inte gjorde tidigare när man ska gripa någon och ha lite möjlighet att planera innan och sådär. Mm. Tack så mycket, Kenneth Eklund, för att du kom hit. Tack så bra. Och ikväll